Mikkelsen. Tillbaka till Vibe. Och det är mål! Lasse Vibe gör 2-0 i den 88:e matchminuten efter samarbete med Mikkelsen. Och Lasse Vibe gör sitt första allsvenska mål den här säsongen. Skytteligavinnaren från förra säsongen, då med 23 mål. Här ser han till att punktera matchen. Först med inspelet till Mikkelsen som är stark där, håller ifrån sig Örebro-spelare. Och Vibe kan trycka av utan chans för Oskar Jansson. Mikkelsen har gjort ett pikt inhopp. Göteborg tog ännu en storseger mot Helsingborg. Det hann knappt gå 6 minuter innan Per Hansson missbedömde studsen, och då höll sig såklart Lasse Vibe framme och petade in 1-0. Andra målet i år för förra årets skyttekung. Välbekant målskytt till som fick gamla Ullevi att explodera. Och inspelet är riktigt bra och det är väldigt vackert när Lasse Vibe nickar in 1-0 för IFK Göteborg. Mycket tjusigt anfall ifrån Blåvitt. Och sen fick han till slut utdelning. Och här hamnar bollen hos Vibe som försöker att runda eller går och skjuta. 1-0 Blåvitt! Femte målet för säsongen. Lasse Vibe, nu har han gjort mål mot Elfsborg också.